SM-guld, 19 SM-guld, ja det har vi, 19. Ja, sjung då, kom igen, sjung, vi är mästare, sjung. Pappa, det är inte du som ska sjunga. Är det inte jag som ska sjunga? Jag sjunger jättebra, vem är det som ska sjunga då? Agron. Agron, Aga Capo, kingen, men han är ju inte här ju. Just. Jo det är jag! Kom igen, Per Rättan sa, ge mig ett F! Vi älskar Malmö! Vi älskar Malmö!